Nej. Inte för oss i alla fall. Ja, det var det. Nu är ni gifta. Ja. Och det är ordentligt också. Vilket var det värsta du? Ja, det var väl själva vigseln. Vänta nu, det blir väl din tur snart. Nej då. Jag såg din blivande här. Nej. Ja, om du ska ha henne får du snå på. De ska ju flytta härifrån, verkar det som. Ja, det är jag, vet jag. Gitarren höll. Störde ju hela bröllopet. Var han full? Men det är väl inte vårt fel att han får klappa ihop. Han menar inget illa. Nej, han pratar skit. Han är bitter. Bitter. Så det blir reaktion hemma hos er då? Ja, det blir väl det. Bernt? Ja? Klockan? Ja, vad är det med den? Den är mycket. Just det, ja. Ja, vi får väl se. Ska du inte bära mig då? För trappan? Mm. Jag är alldeles galen. Då måste jag ju ta en Arne Tammekors först. Fräckaste. Gör du det? Ja, ja. Godnatt då allesammans! Nej, vad fint. Vad fint hon har gjort det. Tack för senast. Hej. Hej. Ja, här var det mjölk. Jo, det skulle vara mycket mer. Det blir väl också. Men ni får bygga ut. Jo. Morning. Tack för senast. Jo, för all del. Är du uppe redan? Ja, jag kan inte sova. Är det med brudparet då? Jo, de är i full gång redan. Ja, det kan jag tänka mig. Bernt håller på att slå. Lillemor har hjälpt mig att mjölka. Ja, det är roligt med duktigt folk. Lite till, hörru! Det är bra! I sista minuten som vanligt. Hugg i hela! Också. Ja, det blir varmt idag.
Tack för senast. På för all del. Ja, det är väl snart färdigmjölka för dig nu. Ja. Ska du köpa korna av mig? Nej, du. Du då? Nej. Men ni behöver fler nu. Vi är inte ute efter dina kor och inte efter din mark heller. Har jag väl aldrig påstått, va? Nej, sågen väntar. Ja. Heta känslor. Jo, men. Du är inte lite för gammal att hålla på med det där. Kan ju inte ens träffa. Får jag prova? Titta! Takterna sitter i. Lyckoträff. Nej, det är min gosse lilla. Jag var etta på kompaniet i skjutning, bland annat. Få hit en pil. Nu ska vi se här. Titta här nu. Titta här. Va? Vad säger ni då? Står jag och siktar en halvtimme, det är väl ingen konst då? Det är snabbt det ska gå, det är det det gäller. Jaha, det är bara, gäller det bara att skjuta snabbt så ska vi se här. Så här ska vi se. Ja, då ser jag. Skyndar jag. Ja, ni får det. Ja, jag håller på att lära ut lite här åt grabben här. Kan jag få prova? Ja, visst. Ja, var inte dåligt. Du brås på mig, du. Det var ju lätt. Ska du vara med? Kan inte häffa mer idag? Jo, visst. Var är Mattias? Ligger väl och sover middag. Som vanligt. Ja, då får du väcka honom då. Kom nu, fortsätt. Nej, kom nu. Ska du sova hela dagen? Så du ska inte hjälpa till alls då?
fått lös. Bra, bra. Det gällde en insemination. Jaha, ja, det var bra det att ni kom. Har ni kon inne? Jo, nog är hon inne. Jag och ni, jag kan följa med och visa er. Ja, tack. Säg, är det till att ha spillt på sig? Va? Det andra gången jag hör det då. Ja, gamla gubbar och gammal skämsel. Ja, det är det. Börjar han att bli omöjlig, farfar? Han bräcker ljus i vad som helst. Det är väl ingen som tar illa upp. Jajamensan, det ska bli dubbelt så stort i första taget. Och modern förstås. Ja, det blir väl trevligt. Ja. Ja du Eva, då är det snart sluthandlat här för din del. Ja. Bara någon månad kvar va? Ja. Ja. Ja, det är sorgligt. Ja. Tack då, hej. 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 Jag kände igen din cykel. Så. Hur är det? Bra. Eva. Jocklin, får jag komma fram? Vad är det då? Ingenting, ur vägen nu. Du. Jävla idiot. Eva. Vad gör de med dig? Ingenting. Får du ingen behandling? Jag får lite lugnande tabletter om det behövs. Hur går det för er då? Jo, vi är mitt i slottet nu. Är Per hemma? Ja, han sitter och äter. Vill du tala med honom? Nej, jag undrar bara om han hjälper till. Jo då, han hjälper till så fort han kommer hem från sågen. Och nu så ska han ju sluta där så då får vi mer hjälp. Alltså. Ja, så det går så bra så. Och mjölkningen då? Ja, den hjälps vi åt med. Så det... Ja, det går bra då? Ja, vi klarar oss. Men du ska inte vara bekymrad för oss, det ska du inte. Nej. När tror du att du får komma hem? Jag vet inte. Får du inget besked från läkarna då? Nej. Ja, det vill säga jag väntar nog lite. Vänta? Jag kan inte komma hem, mamma. Ja, snälla Ingrid. Vad är det du säger? Ja, jag har inga fler kronor nu. Vi kan inte prata längre. Ja, men Ingrid, du kan väl ringa upp igen? Hälsa de andra så mycket och ha det så bra. Snälla, Ingrid. Hej. Ja, det var Ingrid. Hon hälsar så mycket. Hur är det med henne? Hon sa något så konstigt. Hon kan inte komma hem, sa hon. Klart att hon inte kan. Det är väl inget konstigt med det. Varför skulle hon inte kunna komma hem? Hon har ju försökt ta livet av sig. Inte så lätt att komma hem efter det. Det är bara vi som vet om det. Och så Ville förstås. Och fru Zetterlund. Och hennes nya hemsamarit. Alla vet ju. Hon kommer hem och går omkring då. Där går hon som försökte ta livet av sig. Om hon tänker på det viset så kan hon ju aldrig komma hem. Nej. Vad ska hon göra då? Ja. Hon får ju flytta till något ställe där ingen känner till henne. Prat. Hon kan väl komma hem när hon vill. När hon blir frisk kommer hon väl hem.
Var ska du ta vägen? Shut up. Den kvinnliga fegringen lämnar oss. Jag håll käften. Ska vi sticka ut och paddla? Paddla? Jag är min nya kanadensare. Nej. Såg du vad han blev lång i ansiktet? Vem? Lennart. När jag åkte med dig. Nej, jag såg inte. Rätt åt den. Den jävla snorungen. Fan. Bra. Nej. Jo, förresten. Var har du varit? Va? Skulle ju bara in Hörsvirke ju. Får vi göra det imorgon? Nu blir vi ju försenade. Jag skiter i ert hö. Nej, lägg av! Vad håller du på sådär för? Tror att de är kvar? Vid mjölkbordet. Du, tror du det? Han går inte med. Nej. Vad då? Jag ska flytta från den här jävla bonhålan och aldrig komma tillbaka med. Ska vi också? Det finns bara idioter och dumma kossor. Jag ska ta ut mitt arv i förskott och sticka jorden runt 5 gånger. Jag ska fan med vara med om allting. Nej!
Äntligen hörde du inte att jag skrek. I så fall hade jag väl kommit. Det här är inte att göra. Jag satt och tecknade så. Jag har legat så här nästan en hel timme. Kan inte jag hjälpa? Jag har faktiskt annat göra än att titta efter dig. Jag vet det. Det är många som ska se efter den här familjen. Jag gjorde inte det här med flit. Inget nöje att ligga så här. Vad hade du ute på gärna att göra då? Det är för besvärligt för dig. Ska jag vänta till pappa kom? Eller Mattias? Jo du. Då skulle ni alltid ha någonting att prata om. Ha? Jag är tur för er att ni har en piga här i huset. Undrar hur ni skulle klara er annars. Tack, det är bra. Jag stannar här nu. Lika bra. Du följer med. Vi ska ha kaffe nu. Jag vill inte ha något kaffe. Nej, jaha. Nej, så här får det inte se ut. Titta här, hälften är ju kvar. Spelar väl ingen roll? Det är ogjort arbete. Arbete? Det är rena idiotin att lägga ner jobb på de här stråna. Har du gjort det ordentligt? Du, vet du vad de här stråna är värda? Det ser så illa ut om du står kvar. Åh, herregud. Är det någon skönhetsexpert som ska komma och titta på den här jävla åken? Har du, ge mig ligen, hör du. Nej, nej, nej. Vet du varför du inte har fått någon ordning på den här gården? Det är för att ha hållit på det här jävla sättet hela tiden. Rotat i dikerna efter några grässtrån. Vad har du gjort då? Allting ska göras som farsan din gjorde. Det som görs ska göras ordentligt. Lär dig det. Annars blir du aldrig någonting annat än en luffare. Kom ni ihåg? Ja, luffare eller småbonde kan vi gå på ett ut. Jaså, du tycker det? Kaffe? Hur många herser blir det? Ja, livligen 3-4 stycken. Ja, det är tunt gräs. Ja, det är dåligt. Det är snart dags för mig att sticka nu. Var ska du ta vägen? Ta en båt. Kan du inte vara hemma över sommaren åtminstone? Ja. Du har väl ingen som väntar på dig? Nej, det... Då blir vi ensamma du och jag då. Ja. Kommer inte de andra hem då? Margareta, hon ska en liten igen.